Hallå, hallå. Välkomna till Jag har pratat på Borås. Vi ska till Bari. Senaste avsnittet. Slutar vi här, Val Villa Sandra Vani. Vi ska hit med Bari. Det är trevligt. Lastbilsfärja 9-12.
precis här väntar jag. Thank you.
du med trafiken idag? Inga byggare. Inga olyckor. I en video ska jag behålla den här bilen. Ska jag behålla den här? Annan. 10 tum upp om jag ska behålla den här bilen. Tåget. Yeah.
Det var bara i resan. Fyra, åtta, sju. Hela... Börja ta sig. Jaha. Frankrike går. Sen lite England. Inte mycket kvar. Ja. Hoppa. Gillar ni denna videon? Tumma upp. Prenumerera och kommentera. Ska jag köra den här lastbilen? Ge 10 timmar upp om jag ska behålla den. Så får ni ha det bra. Så hörs vi. Hej då.